man får ju inte idén till att gå ut och plocka pinnar. Man kan ju inte gå till en arbetsförmedling och säga att jag skulle vilja plocka pinnar och sätta ihop dem och klistra och göra lite hörl och sånt. Och så. Det här gör man när man väljer bort allt annat som är tråkigt. De här, det är de som ska försöka ha en positiv syn på tillvaron. De är inte färdiga än, men det är viktigt att ha en positiv syn på tillvaron. Så det är ju otroligt enkelt, mitt jobb. Det är bara att gå ut och plocka någonting och sen skruva ihop det så fort som möjligt och bara lite hörl och så blir det så, tycker jag då, fantastiskt. Jag älskar att vara en del av berättartraditionen helt enkelt. Det här att man får ljuga och vri och vänd på saker. Det hör till det här landskapet och det hör till det här länet speciellt. Jag är faktiskt inte så märkvärdig genom att vara en person som plockar pinnar. Det skulle jag kanske vara någon annan del i landet. På Arvika konsthantverk kan man förvänta sig att se produkter som har väldigt hög kvalitet. Faktiskt Sveriges äldsta konsthantverksförening. Så vi är snart 100 år, men inte än. Rackstadmuseet är en plats som berättar om konst, konsthantverk, livsöden och om Rackstadgruppen och de som var omkring. Ett besök på Rackstadmuseet innebär en stor spännvidd utav intryck av kulturmiljö, trädgård, god mat och fika, fantastiska konstverk som hör hemma i sekelskiftet. När man besöker Arvika och skulle jag säga Mellansverige så tar man gärna en tur hit för den breda kulturupplevelsen i den här delen av Värmland. Här finns så mycket intressant att se, uppleva och göra. Varför man ska besöka Klässbo, det är ju för att vi är alltså ensamma om det här i Norden. Att ha en tillverkning av lin på det här sättet med jacquardvävstor. Vi tillverkar ju saker som gjordes redan på 1700-1800-talet har vi fortsatt med idag. Designen är väldigt fin. Vi har toppdesigners som har jobbat för oss i många år. Plus att vi har behållit det som är från farfar. Så att, jag skulle vilja säga att den här butiken är helt unik. I Arvika så har vi ett stort utbud av kultur där även motorsporten får sin speciella plats. Vi har många profiler. Sven i Furtan, Carl-Ivar Berggren, Speedway. Vi har Anders Kulläng, Per Eklund, Kenny Breck, Indy 500. Vi har en son som heter Johan Kristoffersson som vann rallycross-VM förra året och leder nu. Och också så har vi en importerad världsmästare, trefaldig världsmästare, Peter Solberg som bor i den norra änden av kommunen. För er som besöker Arvika och kanske inte har så jättestort intresse av bilar så kommer ni ändra när ni kommer hit. Det finns ett väldigt brett utbud, inte bara motorsportsbilar som vi ser på inständig garage eller på resebanor. Det finns också väldigt stort intresse för historiska bilar. Fordonsmuseet som vi står idag, fantastiskt mycket historik, många fina bilar, ständigt utbyte. Det finns mycket att dra fram och skryta om. Arvika Hamnfest är en musikfestival som arrangeras i Sveriges innersta hamn. Vi har världsartister, stor del svenska toppartister, en hel del norska artister. Vi ligger mellan 25 och 28 000 varje år. Mycket av vår publik kommer ifrån Norge, men vi känner att vi lockar mer och mer och vi blir större och större. Arvika-festivalen som fanns i många år är ju de som har satt Arvika på kartan, tycker jag. Men det finns ju mycket annan musik i Arvika hela året. Och jag tycker vi är framförallt en musikstad som har en otrolig bredd. Och här på Musikhögskolan Ingesund har vi många olika typer av konserter. Allt ifrån jazzkonserter, det är folkmusik, det är klassiska program. Men även musikdramatiska projekt, det har varit musikal och vi har även program för barn och så vidare. Så det är ett brett spektra. Det är närmare 120 konserter årligen faktiskt. Så att vi är ju en av de största aktörerna i Värmland på just att arrangera konserter. Vi har allt här i Arvika och grejen är ju den att det är ju en pittoresk stad som har det mesta, restauranger och det kulturella utbudet som liknar en storstad egentligen. Fast det är ju miniformat och på ett fantastiskt sätt egentligen. Och man hinner med mycket om man väl kommer till Arvika. Man kan få in mycket under en dag och en kväll. Så att det här får man verkligen inte missa.